Hej och varmt välkomna till Avanza Play. Det är dags att djupdyka i en råvara. Kopparns fantastiska värld. Ja, jag försökte göra något kul skämt med råvara. Ja, det blev inte så bra. Djupdyka har ingenting med råvara att göra. Vi har med oss Anders Söderberg igen i Avanza Play. Tackar. Välkommen tillbaka. Hade det varit en oljerigg, då hade man kunnat djupdyka ner i oljeriggs så. Det tack, kommer vi komma in tack, på någon du annan gång. Mitt skämt. Ja. Vad bra. Idag ska vi prata om koppar då. Ja. Vad spännande. Ja. Vad är det här för råvara? Ja, det är en av världens viktigaste råvaror. Men koppar är ju en väldigt viktig insatsdel i allting från rör i husbyggnation till all eltransport, elgenerering till framtidens elbilar kommer ju att tarva väldigt mycket mer koppar än idag till exempel. Jag har läst en analys som skrevs av SB för ett antal år sedan när jag själv jobbade där, just det här med att kopparn kan sägas vara en global konjunkturmätare beroende på sin spridda industriella användning i allt möjligt, precis som du var in på just nu, i hela världen. Hur pass bra är kopparn som konjunkturmätare på global bas? Det finns ju mycket annat som påverkar så att säga. Men bara kopparn då? Vad går du att säga där? Ja, men doktor koppar som man brukar prata om i det fallet. Nej, men det har ju varit en rätt god konjunkturindikator som sådan. Mm. Och är väl fortfarande, men jag menar, många av de här metallerna i alla fall går ofta hand i hand. Det är mer en relativ del dem emellan. Mm. Sen har vi liksom egna cykler i de här kontra så att säga själva konjunkturcykeln. Vi säger att råvarucykeln ligger ju oftast lite förskjutet i att, säga att du når maxproduktion, du når maxprospektering kanske redan efter konjunkturen redan har passerat bäst före datum. Så att det finns en lag i det hela som man ska vara medveten om. Att just det. För vi pratade lite grann om det här tidigare också, att det tar ju lite tid att öppna nya gruvor. Nu kanske koppar här finns i överflöd, det kommer vi säkert komma in på lite senare. Men att det också tar lite tid från att man bestämmer sig för att nu ska vi öppna en ny koppargruva tills dess att den är i bruk så att säga. Och det där påverkar ju prissättningen också. Så att den, som du är inne på, kanske har lite grann sin egen cykel och inte riktigt rimma med börscykeln som man brukar prata om. Så är det definitivt. Jag menar, det är ju så att finns det kapacitet att bygga ut en befintlig gruva, för då finns ju infrastrukturen, då går det ju betydligt fortare. Men att gå från prospektering till full produktion, då pratar vi ju alltså 8-9 år någonting det sånt. Är så att det är väldigt långsiktiga investeringar. Det vill ju också till att man ser då ett högt pris framför sig i det. Och det är lite grann det vi har lidit av de senaste åren, att de investeringsbeslut som kom då i den här fantastiska uppgången från då Kina gick med WTO i början på 2000-talet fram till topparna runt 2011-2012, så togs det många investeringsbeslut som sen så kom ut på marknaden, och så fick vi då en krasch för att vi hamnade i ett överutbud egentligen. Då. Och många kanske hinner ompröva besluten under den här tiden också. Filip, kommer du ihåg Lehman Brothers kollaps? Ja. De besluten som togs precis ungefär där när Lehman small, de kommer i bruk alltså kanske precis just nu när vi står här och pratar. Bara för att få en känsla för att det är ganska långa ledtider. Ja. Och ett väldigt typiskt exempel i det här, om man går från koppar, men det är ju järnmalm där det har ju tagits väldigt stora investeringsbeslut. Som nu, ta till exempel i Brasilien, Vales stora S11D-projekt som gjorde sin första utskeppning i slutet på förra året. Okej. Okay. Men och det är långa ledtider och det är, händer ju mycket som idag som det snackas mycket om som ska hända långt där framme. En av de grejerna är ju bilbranschen där det pratas väldigt mycket liksom batteribilar, eller ja, det ska vara fossilfritt i alla fall. Ja. Hur påverkas kopparna av det här? Efterfrågan på koppar kommer ju definitivt att öka här. Dels pratar vi ju elmotorer som innehåller en stor del koppar i rotorerna i de här, och sen så har vi då hela kablaget i bilarna som dessutom drar. Så att jag skulle säga att oavsett vilken framtida källa, om vi sen pratar rena batteribilar, hybridbilar, vätgasbilar, så måste man ha koppar oavsett. Mm. Vilket gör att utvecklingen för koppar är kanske lättare att förutse än för en del av de andra metallerna som faktiskt ju kan komma att ersättas i form av utveckling av batterier och nya batteritekniker och så vidare. Mm. Men koppar behöver man hela tiden. Det här är jätteintressant. Filip, jag kommer ihåg en bild som jag sett. New York, Fifth Avenue, där vi var i somras, nu var i USA. Mm. En bild från 1909 eller 1910. Det var fullt i hästar. Så var det en bild samma gata 1913. Det var en häst med ekipage och bara massor av bilar. Vi står ju inför en revolution, får vi nästan säga, åtminstone elbilsrevolutionen här. Lite mera, just för att Tesla är den näst mest ägda amerikanska aktien bland våra kunder. Lite mer, den här boomen kring elbilar, hur påverkar det? Hur mycket elkablage var det förr i tiden, hur mycket är det nu?
Går vi tillbaka till 50-60-talet så innehöll en bil kanske runt 60-65 meter av koppartråd till liksom lysen och alla startmotor och alla delar. Ja. Och idag så ligger en, pratar vi en bil i övre segmentet idag med lite extra gadgets i och så vidare, så ligger vi kanske på 1,6 kilometer med koppartråd i. Och pratar vi i ren elbil, ren batteribil, så börjar vi prata upp mot 6 kilometer. Oj, jäklar. Så att ökningen av kopparförbrukningen i det här fallet är ju ganska stor. Mm. Nu tycker jag vi ska hålla upp det ännu mer. Nu pratar vi bussar och lastbilar också. Ja, då pratar vi 300-350 kilo per tungt fordon. Va? Herregud. Och visst är det så att när du också kliver över till el så blir du behöver ännu mer koppar än när du jobbar med fossila bränslen? Absolut. Ja, men säg att en vanlig bil idag innehåller kanske runt en 20 kilo koppar, någonting sånt där. Så pratar vi kanske det dubbla för en hybridbil och det tredubbla för en ren batteribil. Mm. Så att, men Anders, förra gången vi träffades så pratade du lite grann om teman. Du gillar att sätta teman på trender, på råvaror. Det är bra, för då förstår sådana som jag och Filip lite grann också. Hur påverkar det här framåt? Jag menar, nu pratar vi om att det är ännu mera koppar. Vi har gått liksom från kanske 60 meter till flera kilometer. Ja. Men alltså, kan det här absorberas av ökat utbud där ute? Mera koppargruvor etc. Hur ser det ut, utbud och efterfrågan? Marknaden är hyfsat i balans och kommer att gå om några år igen i ett underskott. Och det beror ju kanske mer på att man har haft lite för lite prospektering under de här åren med så pass låga priser. Men man ska också vara medveten om att all koppar behöver ju inte komma från malm, utan vi har ju en ganska omfattande återvinning dessutom i det här. Och i västvärlden är vi ganska duktiga på återvinning, men i övriga världen något mindre duktiga. Mm. Och här finns ju också en stor potential. Mm. Och man ska ju också säga att de 20 kilo som går till en vanlig förbränningsmotorsbil, de ska ju också räknas bort från det här andra. Mm. Så att pratar vi, idag finns det väl ungefär 1,1 miljarder bilar eller lätta fordon i världen. Mm. Och framåt 2035-2040 så kanske vi är uppemot ett par miljarder fordon av dem. Så finns det prognosen som säger allting från 100 miljoner upp mot 500 miljoner elbilar eller någonting sånt här. Så att det är klart att når vi också en kritisk massa så kommer ju också återvinningsdelen att återföra en hel del koppar. Så allt behöver ju inte komma från gruvan. Ja, just det. Och det här är viktigt för er som sitter och tittar på det här. Precis som Anders säger, ni som tänker direkt, aha, gruvbolag. Så enkelt är det inte, för får vi lite ökad återvinning på global basis så kan det vara så att det inte bara är gruvbolagen utan att vi också kan återvinna desto mer. Så är det. Du har tagit med dig lite bilder också. Ja, och jag tänkte att vi skulle börja och titta på den första som du har satt en rubrik, utfasningen. Ja. Vad är det vi ser det här? Det känns jobbigt. Ja, ja, men det är väldigt spännande. Ja. Men det börjar ju komma, vi har ju några länder nu som har satt ett sista datum för utfasning av förbränningsmotor där all nybilsförsäljning ska vara då elbil eller hybridbilar. Mm. Och där har vi de som ligger närmast, det är ju då Nederländerna och Norge, och jag kan väl säga att Norge är väl den enda som än så länge som verkligen ser trovärdigt ut att kunna nå det här, därför att på grund av subventioner så är ju nybilsförsäljning av elbilar i Norge en väldigt stor andel av nybilsförsäljningen. Men det här kommer ju naturligtvis att ha en påverkan framåt, och man tvingar ju naturligtvis industrin att anpassa sig till det här. Sen ska man komma ihåg att befintlig bilpark får ju inte fasas ut allt för fort, för att det skulle ju också så att säga förstöra hushållens balansräkning lite grann. Jag menar, bil är ju faktiskt ofta den näst största tillgången i ett hushåll, så att vi kan väl räkna med att stadskärnor kommer man att fasa ut det här tidigare, och kommer vi längre ut på landet så kommer det här att leva kvar mycket längre med förbränningsmotor egentligen. Jag tror två slutsatser, två korta. Donald Trump har ju varit ut lite grann och pratat om att man kanske inte riktigt tror på klimathotet. Där har jag hört att Kina gladeligen tar det flagget, för att man har ju lite grann problematiken redan med smogen idag. Det är ju inte bara liksom fagra ord på ett papper, utan man har ju en problematik som man måste lösa. Den andra reflektionen jag drar över den här bilden är också Norway, det står 29,2 med electrical vehicle penetration rates in total cars sales, alltså att nästan en tredjedel av försäljningen av bilar i Norge är just elbilar, och jag tror att de har väl lite subventioner också. Kan vi bara kort gå in på det här? Det här är jättespännande. Kina 1,2% bara. Ja, men det kommer ju öka ganska snabbt. Man tog nya regler här i veckan om att alla producenter som producerar mer än 50 000 bilar måste från 2019 ha en viss procent av det här måste vara elbilar. Jaha! Och det här var både på gott och ont för bilindustrin, för att det här var meningen att det skulle träda i kraft 2018. Och nu flyttade man fram det, men å andra sidan skruvade man åt kraven. Okay. Så att det här driver ju på det väldigt, väldigt snabbt. Och det har ju med, som du säger, det här liksom Blue Sky-initiativet som man har i Kina nu. Att man är väldigt tydliga med att
Smogen ska bort. Ja, miljöförstöring har börjat blivit ett problem för att bibehålla lugn och säkerhet i landet. Okay. Men du Anders, vi var på ett seminarium om artificial intelligence och då kom man också in på bilar och självkörande bilar och allt vad det då är. Och det de sa där var att de traditionella bilaktörerna, om vi går in på aktievärden igen, jag är ledsen, vi går dit i 2 sekunder bara, så ser vi riktigt låga multiplar, alltså hur många gånger årsvinsten man betalar för de här traditionella bilaktörerna. Sen har vi exempelvis Tesla, höga förväntningar, man betalar jättemycket för att man hoppas på att de ska lyckas framgent. Problemet här var att man sa att de traditionella bilaktörerna inte riktigt vill ta och dra plåstret och ta en massa kassaflöde idag för att investera i morgondagens teknologi så att man kanske går in på hybrider och så sakta men säkert rör man sig dit. För det är ju ganska ont att ställa om alla pengar som kommer in i bolaget. Nu måste vi fokusera på att ta fram bra elbilar. Det var lite grann en smolk i bägaren för vanliga traditionella bilaktörer. Och nu säger du att man har ändrat de här reglerna som ändå trycker till bilaktörerna lite mer. Vad ska vi göra av det här? Nej, men jag tror att vi kommer att se en allt snabbare takt i det här. Men vad vi också ska fundera på, det är ju att verkan på bilar idag. En bil står ju still nästan hela tiden. Mm. Är det så att vi kanske om 5 år eller längre fram kommer i den situationen att vi kanske delar på bilar mycket mer. Mm. Det kanske behövs mycket färre bilar per person igen. Mm. Och ja, men det här är ju också något som är ett orosmoln för bilindustrin igen. Att morgondagens generation kanske inte alla ska äga en bil och ha den stå i garaget. Nej, just det. Och jag menar, utnyttjar vi den liksom bara några få procent av dygnets timmar och det kan rulla bara 2 till 3 gånger så mycket. Mm. Så gör det ganska mycket på den totala bilparken. Mm. Då är det bra att det är mera koppar per bil i sådana fall. Ja, så är det. Ja, men det är därav kopplingen. Om vi går in på nästa bild då, så heter den litiumbatteriernas påverkan. Ja. Vad menar vi här? Det är så att litiumbatterierna kräver ju en hel del nya metaller som vi inte har haft tidigare. Så att, förutom grafiten i, vi pratade anod- och katoddelarna i det här, så är det ju det som är på allas läppar idag, är ju litium och kobolt då. Och kobolt är väl den som idag då råder störst brist på egentligen, och det priset har rusat vansinnigt och upp till över $60,000 per ton. Mm. Nu är det så att kobolt bryter man ju egentligen inte i regelrätta koboltgruvor, utan det är ju en biprodukt ofta från brytning av nickel och koppar, och det kommer naturligtvis att leda till att man kommer att försöka raffinera ut mer av det här. Men samtidigt påminner det här lite grann om när katalysatorn kom i slutet på 60, början på 70-talet i USA, och man behövde platina och det fanns bara i Sovjetunionen och det fanns bara i Sydafrika, och man sa att det här kommer aldrig att räcka. Mm. Och det är en ganska jämförbar situation. Det tog några år så hade det här rättat till sig. Just det. Ja, du vet Anders, man får så ont i skallen när man träffar dig, för du ger så mycket intressant input. För en grej kort bara som du pratade med oss här tidigare var också hur man i tidigt skede kunde se om det var bensinen eller diesel som skulle få stryka på foten. För de av våra tittare som tittar på det här, för att kunna förstå liksom kopplingen och hela värdekedjan och kunna vara ute lite snabbt och dra de slutsatserna. Hur gjorde du? Berätta. Ja, jag skulle inte säga att jag, men tittar man på hur marknaden har betett sig så är det ju så att på en dieselbil så använder vi platina i katalysatorn och i en bensinbil så är det palladium. Mm. Så efter Dieselgate så började marknaden liksom klia sig i huvudet och fundera på vad betyder det här för dieselbilen. Och så bestämde man sig egentligen för att det här är inte bra för diesel. Diesel kommer att åka ut fortare än bensin. Och sen så började man då egentligen då köpa palladium och sälja platina för att göra en bensin-dieselspread den vägen egentligen via metallerna då. Mm. Just det, som att de spreadade isär ganska mycket i förhållande till historiska snitt. Så att palladium har då gått betydligt mycket bättre då än platina sedan dess. Just det. Hmm. På nästa bild ser vi att litiumproduktionen ökar då. Ja. Varför är det här intressant för kopparn? Ja, det är ju en bild av att batteriefterfrågan ökar kontinuerligt och vi har sett ett ordentligt uppsving då i litiumproduktionen. Och det är ju inte så att det finns någon brist på litium i världen, utan det finns väldigt stora reserver. De kända reserverna idag skulle vi kanske motsvara flera hundra års produktion på 2016 års nivå. Mm. Men det handlar ju också om lite grann att, som du sa tidigare, att det tar lång tid från prospektering till en ny gruva med infrastruktur och allt. Och då kommer ju också frågan, vågar man satsa så långsiktigt? Vet vi att det är litium vi kommer att köra på om 10 år? Kan det finnas andra alternativ som kommer fram under tiden? Kan det finnas andra batterikombinationer? Och det är kanske en fråga som man ska fundera på. Otroligt spännande man sitter på ett bolag idag, Filip. Och man tycker att det här med elbilar, det är ju bara att gotta sig så att säga. Och det är bara att tälja guld med smörkniv. Men just som du säger, är det morgondagens råvara när det kommer till elbilsrevolutionen exempelvis? Jobbigt om man sitter och kalkylerar där som finanschef på ett bolag eller vd och styrelseledning och så här.
vågar vi investera om 5, 6, 7, 8 år framåt när vi inte riktigt vet? Nej. Exakt. Men någonting vi vet då i alla fall efter det här programmet är att oavsett så behöver man kopparn. Och man vet ju då också att så här, ja, men, och i de här elbilarna då, om det ska bli litium så behövs det mer koppar än vad vi använder idag. Ja. Tar kopparn slut är då frågan. Och nej, nästa bild. Det gör det inte. Ja, men det här är tillbaka till ett 70-talstänk egentligen. Att då skulle nästan alla råvaror vara slut innan sekelskiftet. Aha. Och det är ju, så är det ju inte. Utan, ja, men för det första så driver vi fram återigen då, mer återvinning. Mm. Vi hittar ju så att säga hela tiden mer vad gäller prospektering. Det är bara att prospekteringen de senaste åren har varit ganska dålig egentligen då. Mm. Och sen har vi också den här faktorn med att malmhalten i många metaller faller ju faktiskt över tiden. De här sweet spots, de är ju redan utbrutna så att säga. Man tar ju alltid den liksom lätta vägen. Men det här är också en väldigt viktig del hur gruvbolag agerar. För att hur hanterar man en fyndighet? Ska man ta ut allt det göttaste först? Mm-hmm. Eller ska man blanda den här göttaste delen med lite det som ligger ute i periferin med lite lägre halt? Alltså hur man sköter en fyndighet i en hel vetenskap i sig också. Mm. Intressant. Ja, det här är jätteintressant, för du har ju varit och pratat lite om tidigare också att själva, vad ska man säga, när man bryter kopparna så alltså halten koppar per brutet ton eller vad man nu mäter i så att säga faller lite grann. Oh ja. Vad händer där? Nej, det är att du måste ju alltså bryta mer ton för att få ut samma mängd koppar och det gör ju att din produktionskostnad över tiden går uppåt. Men borde det också innebära att golvet egentligen för när kopparn är mer eller mindre break even också höjs lite grann så att kopparpriset av den anledningen kommer behöva tryckas upp lite? Ja, allt annat lika. För en stor komponent är ju till exempel diesel i det här fallet. Ja. Så att du har ju andra faktorer, men allt annat lika, ja. Mm. Härligt! Då ska vi prata om kopparpriset och det som kallas spekulativ positionering. Vad betyder det här? Det är så att både på LME och i USA på börserna så delar man upp de som handlar de här terminskontrakten i så kallade antingen då kommersiella aktörer, det vill säga gruvbolag, industribolag som behöver råvaror och så vidare. Eller de som är mer finansiella aktörer, jag menar hedgefonder, spekulativa inslag. Och de här icke-kommersiella eller då som man säger på LME, non-managed money, de brukar vi följa för att se liksom hur är positioneringen och nettopositioneringen bland de mer då vi kallar spekulativa inslag. Därför att när marknaden når väldigt hög del eller hög grad av spekulation så är den också betydligt känsligare för korrektioner och bakslag. Alltså en dålig nyhet får ett mycket större genomslag när man kan förvänta sig större vinsthemtagningar i sånt här. Och det här har vi sett lite grann på slutet nu att vi har haft en stark del av metallpriser och kopparpriser och nu finns det en liten osäkerhet i marknaden inför den kinesiska partikongressen att ska man skruva åt det här med miljöskäl och dela ytterligare i det här. Och då har vi sett lite vinsthemtagningar och de kommer då från väldigt höga spekulativa nivåer. Så det här kan vara lite grann en indikator på om det finns en högre känslighet eller inte i marknaden. Ja, det är intressant för det här blir liksom lite mer flyktiga pengar om man säger, säger de som investerar i som en finansiell position för att kanske kunna tjäna lite pengar kortsiktigt kontra de bolagen som behöver köpa koppar för sin verksamhet så att säga. Eller installera lite koppar i elbilar och så. Så att de finansiella positionerna är de som skapar volatiliteten. Ja. Mm. Men man ska ju också vara medveten om att många av de här fonderna som investerar i de här, fonderna kan ju egentligen bara vara långa råvaror. Så det finns ju en bias mot att du så att säga, är längre på den långa sidan än vad du kan vara på den korta sidan där det blir mer spekulativ av kort karaktär. Ja. Därför att fonderna kan ju egentligen bara vara long only. Ja, okej. Om vi ska kika på en cykel då. De flesta investeringar har ju någon form av cykel. Oavsett om det är aktier eller valutor eller råvaror. Här har du tagit fram en 7-årscykel. Ja. Det är ju så att om man går tillbaka historiskt och tittar på koppar och även till viss del då på dollar så finns det en ganska tydlig 7-8 års cykel i det här. Och jag menar, eftersom råvarorna då, i det här fallet koppar, prissätts i dollar så har vi ju så att säga en motsatt verkan. När dollarn är i fallande så har vi ju så att säga en bias för att metallpriserna då stiger. Och vi har ju haft den här cykeln i dollarn då till exempel sen Bretton Woods-systemet kollapsade på 70-talet. Och ska vi följa den och säga att den fortfarande har bäring, ja då ska dollarn egentligen ha toppat under 2017. Och än så länge så ser det ut att vara så att säga bärande tema. Och det i motsvarande grad skulle ju egentligen säga då att koppar är inne i då ännu en uppåtcykel som ska vara i x antal år så att säga. Men 7-8 år är ju från botten till botten så att det är ju inte så att vi säger att vi kommer inte ha 7-8 års gång så att säga.
Nej, men så jag tänker i börsvärlden, om man tar börsbolag, jag tänker på Sandvik och Atlas Copco, gruvnäring. Där har man ju sett att det har underinvesterats i gruvor under ganska lång tid. Du har pratat lite grann här om tidigare också att det är ganska långa ledtider för att öppna nya gruvor och så. När jag tittar på den här bilden så blir jag ganska nyfiken om de här sjuårscyklerna. Vad är det som ingår då? Vad är det som driver priset allra mest? Förutom det här att det tar lång tid att kanske starta en gruva. Vad är bakomliggande faktorer för kopparpriset? För jag har sett också säsongsvariationer och strejker. Mm. Och det är många olika saker, men hur skulle du få rangordna de där? Ja. Nej, men det du sa sist, det är ju såna okända strejker och sådana saker. Det är okända svarta svanar. Ja. De kan vi aldrig räkna med. Och de har ju också en kortare påverkan. Mm. Det har vi sett i år, där vi hade ett antal strejker under första halvåret igen, som kanske minskade världsproduktionen med någon eller några procent. Och nu sen i somras har vi inte haft några större störningar alls. Och visst, vi har ett antal löneavtal som faller ut de närmaste åren, men det där är ändå en faktor som är ganska svår att prognostisera. Mm. Utan det är ju mer egentligen investeringscykeln i det här fallet. Vad är liksom livstiden på de gruvmaskiner du har och så vidare? När behöver du ersätta dem egentligen? Och sen har du då den vanliga konjunkturcykeln då i det här fallet. Och då kan man ju säga att den kortaste konjunkturcykeln man brukar prata om är ju liksom den här election cycle på 4 år ungefär. Och då kan man ju tänka sig att 4 år och sen så har vi då en sättning. Och så när vi bakar ihop det här så får du en 7-8 års cykel i den här kortare. Sen kan du ju titta på jättelånga cykler. Alltså tar du som CRB råvaruindexet. Som i och för sig bara sträcker sig till 1940-talet, men man kan bygga på det här med att man tittar på råvarukomponenten i producentprisindex bak. Mm. Då kan man ju se att råvaruindex har en betydande topp ganska exakt var 30:e år. Okay. 1921, 51, 81, 2011 och så vidare. Sen har du ett antal undercykler i det här egentligen då. Så att, den är ju rätt intressant, men den är svår att ha en investeringsbild utifrån den, därför att de är ju ganska, den säger ju ingenting om toppen eller botten kommer. Nej. Tidigt eller sent i själva cykeln, utan köper du nu så vet du egentligen, ska du följa det historiska mönstret så borde det ta ungefär 6-7 år innan du har nästa botten. Okay. Men det hjälper ju inte, var ska du kliva av? Jag har en god vän uppe i Boden som äger en skrot när det kommer till just råvaror och metaller. Och vi pratade lite grann om också hur kopparpriset reagerade under finanskrisen 2008. Men nu och framåt, Anders, nu har han kikat på det här. Vart befinner vi oss i kopparcykeln? Och vad ska vi tro liksom de kommande åren framåt? Jag tror att vi befinner oss i början på en uppgångsfas i det här. Kortsiktigt sett så är det ju så att eftersom vi nu ändå ser fram, vi har ju en vy om att dollarn ska återhämta en del av det här tappet under hösten och så vidare, så finns det ju fortsatt en viss risk att koppar fortsätter att korrigera ner lite grann i det här kortet. För dollarn är negativt, i och med att den prissätts i dollar, så går dollarn upp så går den lite ner lite grann. Men sett framåt, om man tittar på de efterfrågeökningar som är och så vidare. Och sen kan man faktiskt kasta in en joker till. Att, jag vet inte hur många som observerar, men koppar börjar göra ett intåg även i sjukvård. Alltså, ju mer multiresistenta bakterier, ju mer börjar man göra sånt här som handtag, sjuksängar och lite annat till koppar som bakteriedödande. Okay. Det är fortfarande på liksom en ganska låg nivå, men har potentiellt liksom att kunna bli ytterligare en faktor i det hela. Sen har du den stora fortsatta urbanisering, framförallt i Asien och Afrika, och det betyder mycket byggande, det betyder mycket koppar i byggindustrin och så vidare. Jag älskar de långa faktorerna, de kunderna som tittar på det här, som är lite mer kortsiktigare natur. Vad är det som kan driva fram? Nu sa vi kanske en korrigering i och med att dollarn har stärkts lite grann. Den har ju försvagats nu, stärks lite grann. Ja. I det korta perspektivet då? För de kunderna som är lite mer kortsiktiga. Ja, då tror jag att dollarfaktorn är ganska viktig. Och sen så har vi ju, tittar man historiskt sett, så finns det en viss tendens till att kopparpriset backar lite grann under slutet på året. Men å andra sidan, vänd på myntet, slutet på året är också normalt sett en stark dollarperiod. Ja. Så hönan eller ägget lite grann i den här då. Men det gör ju att man ska kanske inte förvänta sig att kopparpriset ska rusa från de här nivåerna. Och framförallt inte som vi har en hyfsat bra balans i utbud och efterfrågan i det här korta perspektivet. Avslutningsvis tänkte att vi skulle bara titta på skillnaden i pris mellan det så kallade spotpriset, alltså priset här och nu, och 3-månadersterminen. Vad kan man lära sig från den här? Är det någonting som man behöver ha med sig liksom, när man tittar på prisutvecklingen? Vad man kan säga är lite grann precis det vi pratar om. Genom att spotpriset är så pass mycket lägre än 3-månadersterminen, ger ju också en bild av att just nu finns det väldigt gott om tillgänglig koppar. Okej.
Och det stämmer ju rätt väl med också med att priset har kommit ner nu under september. Då. Men det är den slutsatsen man kan dra igen. Ja, det ska man ju göra. Mm. Och det här är faktiskt en ganska rekordartad skillnad mellan dagspriset och 3-månaderspriset. Mm. Så att, och det är som sagt, att tycker jag då visar med en hyfsad tydlighet att just nu, för den som vill ha koppar, så är det ju ganska billigt att köpa då spotmässigt sett. Men det visar också att utbudet är tämligen gott för närvarande. Mm. Och det har vi sett i stigande lager på slutet också. Att Just det. Och de som vill läsa på lite mer, då har vi också de här termerna med resurser och reserver. Ja. För många av våra kunder vi vet gillar att grotta ner sig. De två emellan, vad är skillnaden? Vad är viktigt att ha koll på? Reserver är egentligen det är den mängd metall som man har hittat, som man vet som finns och som man kan säga att den här är brytbar. Mm. Sen är det en prisfråga om den är kommersiellt brytbar eller inte. Mm. Men den här är hittad och den finns och de här fyndigheterna är. Just det. Med minskade kopparhalter där i brytningen, då kanske det inte är brytbart. Nej, men den finns där och vid ett givet pris längre fram så kommer den ändå någon gång att bli brytbar i sådana fall. Medan en resurs i det här fallet, det är ju den teoretiska mängden att så här mycket koppar ska det finnas i jordskorpan. Ja, aha. Mm. Ja, och det blir, jag menar, det blir gigantiska mängder, men det kan ju också vara så otroligt låga halter utspritt så att det är inte ens möjligt att bryta det. Nej, så reserverna fokar vi på. Det är reserver vi ska fokusera på. Ja, bra. Då har vi lärt oss någonting, Filip. Ja, och inför nästa gång då så ska vi, vill vi gärna input på vilken råvara vi ska kika på då. Så skriv gärna under hashtag AvanzaPlay vilken råvara som ni vill att Anders ska komma tillbaka och lära er mer om. Det var jättekul att ha dig här idag och nu har vi lärt oss massor om koppar. Vi har lärt oss hur mycket som helst och är det så också att ni vill ha någonting annat eller så grotta ner och kring någonting mer. Vi har ju åtminstone humankapitalet med oss så att bara mejla oss och säg vad ni vill ha. Antingen mejla hashtag AvanzaPlay i sociala medier eller play@avanza.se då. Ja, vi säger så. Tack så mycket Anders. Tack själva. Tack.